Tjenare, det är jag som är Jacke. Och välkommen till en ny AVA-video. Det var ett tag sedan jag spelade, så nu tänkte jag spela igen. Och jag kör Last Man Standing, som ni ser. Av den anledningen till att jag behöver försöka fixa lite nya vapen. Så vi ska se ifall jag kan göra det. Jag ska försöka klara mig bra. Wee! Åh, jag ska springa och ta den där bilen. Jag har en röd och en blå nyckel, så jag, om jag lyckas hitta narcissor så borde det inte vara något större problem. Och nu springer vi ut härifrån. Wee! Pang! Landar här borta. Där brukar det finnas grejer. Och det är en bra bit ifrån alla andra. Nice. Springer vi in hit. Öppna, öppna, öppna. Fel håll din dörr, jävel. En granat. Oj, ja. Nu behöver jag bara ammo. Kan du equippa den då? Tack. Nu känner jag mig lite säker här. Härligt. Locked and loaded. Ow. Changing magazine. Så. Nej, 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 nej. Fel håll, dörrjävel. Så vad som finns här i. Nice, nice. Vad har du för någonting då? Jag tror inte du hade någonting. Du hade ammo. Men inget mer. Åh, oh, ja, där fanns en sån. En sån. Leave me alone. Don't you dare fuck with me. Nu har jag det jag behöver. Jag har två vapen. Jag behöver gå och finna lite lådor. Har jag tur så hittar jag en här inne. Jag kanske behöver ammo. Nej. Jag har redan dödat två stycken dock. Yes! Nice, nice. Aj. Shit. Ah, fan. Ja, men det där tyckte jag var rätt bra jobbat ändå. Jag kom trea. Och jag lyckades få ett vapen också. TPM Last Man. Permanent. Åh, oh, soft. Inte det vapnet jag hade tänkt jag skulle få. Jag ville hellre ha en sniper, men nej. Jag tänker fan inte klaga. Ska vi se hur den ser ut. Vad är det för vapen då? Jaha, är det en secondary? Då tänker jag... Ja, men titta, det är en secondary. Snygg. Fast den var inte så bra. Jo, den var bra. Vi tar den. Equippar vi på alla. Nice. Har vi något mer vi kan... Skippa. Känns inte som det var. Kan jag ta någonting här då? Nope. Hoppa där. Nej. Nope. Inget där heller. Nej. Okej, okay, men det är inte så mycket.
Det får duga för den här videon av Ava. Så ses vi i nästa video av vad nu det blir. Men tills dess, ha det gött.